Tjenare, jag ska göra en look up today. Snabb och ja. En snabb look up today. Ja. Mamma börjar skratta så då börjar jag skratta. Ja men, en snabb look up today. Mamma förlåt mig som jag pratar på rad. Mamma är snabb look up today. Så jag har den här korta. Nej. Den är rosa med vita ringar här. Och två fickor. Och så står det Emma på den. Och så är den krona med där. Sen under den så har jag ett sånt här linne. Så har jag en markera. Där det står Have more. Sen så har jag en röd kjol. Och sen svarta tights. Och sen samma skor. Om det var mer. Då kanske